ges utrymme och hur skildras dessa? Nu ska vi få lyssna till ett samtal om maktstrukturer inom konst- och museivärlden utifrån ett antirasistiskt perspektiv. Högaktuella frågeställningar. Och jag vill välkomna upp på scen moderator för samtalet Tanja Sharif, som är socionom och normkritisk utbildare och grundare av Gays in Angered. Upp på scen kommer också Yolanda Bom, poet, och Nassim Aghili. Nassim är regissör, dramatiker och för detta chefredaktör för konsttidskriften Ful. Ja. Välkomna upp på scen. Hallå. Åh oh, nej, en får stå. Ja, hörs vi? Okay. Hör ni mig nu? Ja. Titta, du fick en stol också. Vad bra, tack. Ja. Trevligt. Tack. Jag kan sätta mig. Var vill du sitta? Ingen vinkar tillbaka. Jag kan sitta bredvid Nassim. Ja, kolla. Oh, vad fint. Ja, det är fint. Okay. Ska vi sitta? Ja, vi kan sitta. Okay. Ja, hej. Vad roligt att få komma hit. Ja, det här med vithetsnormer är på tapeten nu. Vi kommer försöka, när jag blir tillfrågad att komma hit och hålla den här panelen, så tänkte vi på, ja, vi kan prata om vithetsnormer, det kommer vi göra, men vi kommer också försöka prata om andra maktstrukturer såklart. Det här samtalet kommer alltså cirkulera kring vithetsnormer och hur det skapas i olika rum. Från det privata till de queera rummen till museernas utställningsrum. Så. Och jag vill välkomna paneldeltagarna. Jag tänkte att ni ska få presentera er själva. Kan börja. Ja, hej. Hör ni mig? Ja, bra. Mitt namn är Yolanda Bom. Jag har jättemånga förnamn. Jag heter Darth i förnamn också, så ni vet, som Darth Vader typ. Det är coolt. Okej, gammal målgrupp funkar inte. Jag tror att det är right. Så jag håller på med spoken word huvudsakligen, så estradpoesi. Så det är så en kombination av stand-up, poesi, tal, uppvigling, vifta på armarna, skrika mycket, säga smarta saker ungefär. Och därtill jobbar jag på SVT också som projektassistent. Och så är jag vice ordförande i RFSL Ungdom. Så jag har väldigt, väldigt många olika ingångar till vithet och normkritiskt arbete och ja, konst liksom. Ja, jag är då regissör och dramatiker och var också med och startade konstgruppen Ful som gav ut tidskriften med samma namn. Och jag tänker att i mitt arbete så jobbar jag väldigt mycket med historieskrivning. Alltså Ful startade vi för att vi var ett gäng konstnärer som tyckte att det inte fanns någonting eller väldigt lite skrivet och pratat om queer-feministisk konst som vi höll på med. Och så tänker jag också i mitt sceniska arbete så rör det sig väldigt mycket kring historieskrivning i relation till det queera och det antirasistiska, vårt koloniala arv. Nu senast har jag gjort ett verk som heter Vahak, det betyder våld på lulesamiska, som turnerar mest i Sápmi just nu och som handlar bland annat där det ingår att göra en gemensam historieskrivning om Sveriges koloniala historia. Så. Tack. Mm. Jag glömde presentera mig själv, märkte jag. Tanja Sharif heter jag, som ni sa. Och jag är socionom men också grundare av GIA, Gays in Angered, som är en mötesplats för unga hbtq-personer i Angered. Och sen sitter jag också i hbtq-rådet i Göteborgs stad. Det är kort. Jag tänkte inleda det här samtalet lite med att prata om hbtq-communityt, för det har ju nämnts under hela dagen här. Och då tänkte jag hbtq-community, hbtq-rörelse, vad består den av? Och när vi pratar om hbtq-rörelsen, vad tänker vi på då? Alltså jag tror att många tänker så här RFSL typ när de tänker queer-rörelsen liksom. Och många tänker att alla är samlade i RFSL och att alla finns representerade där och att alla får utrymme där liksom. Men att i verkliga fallet så är det väl att den svenska queer-rörelsen som queer-rörelsen över hela världen är jättestor eller jättesplittad eller jätteolika. Det finns massa olika grupperingar, massa olika rörelser som samarbetar eller motarbetar varandra i vissa fall liksom. Men framförallt som finns parallellt med varandra liksom. Så det går inte riktigt att prata om en queer-rörelse, tänker jag. Tänker du?
Nej, jag kan bara skriva under på det. Och jag tänker också så här, i relation till vithetsnormen inom queerrörelsen så blir det ju väldigt tydligt också att den är, alltså queerrörelsen är, ja, den består av massa rörelser. Jag menar, om det här till exempel är en representation av den queera rörelsen inom museivärlden, så kan vi säga att den är väldigt vit, till exempel. Men det skulle jag inte säga beskriver hela queerrörelsen. Nej. Alltså i aktivistnivå till exempel. Det finns ju jättemycket annan representation, så att säga. Så att, men det, om man ser till makt så kan man ju se hur färghierarkin... Liksom. Ja, fast det är väl liksom, eller queerrörelsen är väl ett mikrokosmos av huvudströmsamhället, tänker liksom. Att det finns samma normer i queerrörelsen som det finns i huvudströmsamhället, och att det är samma maktstruktur där på något sätt. Fast att den ofta så här vill peka på queerrörelsen, ofta så här sätta det queera mot det bruna och det svarta och det gula liksom, och så finna något slags så här, någon konflikt mellan blatteskap och queerskap liksom, som både så här Sverigedemokraterna vill, ni vet där Järva Pride som var liksom när så här, någon sverigedemokrat som ville säga, nu ska vi provocera muslimer i Järva typ så här. Att det blir samma sak när det så här, sätter fokus på så här, men hur vitheten kontra queerskapet liksom. Att det är bara som det är i samhället i stort. Ja, fast samtidigt, och förlåt, nu börjar vi snäppa. Men samtidigt så finns det ju så otroligt mycket mer potential i queerrörelsen att inte bara följa de andra normativa samhällsstrukturerna. Så att jag tänker att där delar vi ju massa erfarenheter. Även de som inte är då inte vita och queers. Men alltså att det finns ju, det intersektionella har ju liksom lite större möjligheter kanske att få existera inom queerrörelsen. Och den potentialen måste vi ju liksom ta tag i och använda oss av. Så. Men också... Ja, men jag ska bara flika in här, för det är ju väldigt intressant. Ni berör ju de frågorna som kommer sen ändå. Nej, men för att om man ser på communityt som ett ganska enhetligt och ganska homogent, det är ju lätt så att man gör avvika grupper får en ganska lätt stereotypisering. Och sen är då när stora samhälleliga institutioner då ska inkludera communities, så sker ju en utsållning vilka som faktiskt inkluderas. Kan ni hålla med om det? Eller hur tänker ni kring inkluderingsprocessen? Att säga då att nu har vi inkluderat HBTQ-communityt. Vilka menar man då? Och vilka kroppar då får plats i de här institutionerna? I queer-communityt. Jag tyckte att vår amerikanska kollega Erin Bailey sa ju någonting, thank you Erin, sa någonting väldigt klokt i det här att museerna blev förvånade när det visade sig att queers inte bara var queers, utan att de faktiskt var en massa andra saker också. Och just det intersektionella perspektivet är ju så otroligt viktigt när en ska inkludera då grupper som en tycker inte ingår. Och där tänker jag att om jag ska hårdra det lite och lyssnat på presentationerna idag, så kan jag se att det också finns ett problem i det. Alltså att queer-communityt eller den queera målgruppen eller så står utanför institutionerna fortfarande. Att det finns ju ett problem i själva termen också, att inkludera. Just det. Verkligen. Men jag tänker också att på samma premiss som lika vill lika, så blir det också att den i minoritetsgrupper eller marginaliserade grupper så letar den också efter folk som påminner om en själv liksom, och tar in folk. Så om vi säger att, om vi ponerar att museivärlden är ett vit liksom, så blir det också att den vita museivärlden hittar de vita personerna i de queera grupperna också. Och också att det är de vita personerna i den queera världen också de som får mer plats liksom, då blir det lättare att ta kontakt med dem, och då blir det en ond spiral i det liksom, en ond cirkel, att de vita personerna får ännu mer plats och så vidare och så vidare. Så är plats, jag menar plats. Men det är också kanske de som då, alltså förtroende var ju en annan sak som Erin tog upp som var så viktigt. Jag tyckte att hennes prat liksom, innehöll så många viktiga maktfaktorer här. Alltså, för det går liksom inte att så här, nu ska vi göra ett queert projekt här, eller nu ska vi göra en utställning som har någon slags postkolonialt perspektiv, och så förväntar den sig då att alla ska vara de som då ingår i de här marginaliserade grupperna som ska få inkluderas i museerna, ska vara så himla tacksamma. Alltså så funkar det ju inte. En måste ju skapa just den här tilliten, och det måste ju kännas relevant. Varför skulle jag vilja att min berättelse berättades på ett stort museum? Alltså mer än att pengarna och resurserna finns där. Vi kan ju sitta och förstå varför det är demokratiskt viktigt att fler berättelser inkluderas.
utvärderas. Men den tilliten och att inse att en agerar inom en maktordning är ju alltså grundläggande. Får jag fråga här då, den här tacksamheten som kan uppstå i, hör ni mig, ja, som kan uppstå i den här inkluderingsprocessen. Vad är konsekvenserna av det i sin tur? För du pratar Nassim om det här med att det kan, ja, i värsta fall att det kan bli en foglighet då, för att det blir att det finns en plats över till avvika grupper. Varsågod, fyll den och se, vi är så många fler än den där lilla platsen. Hur ska det här gå? Och då får de lilla liksom armbåga sig fram för att få plats i den lilla som vi har till den lilla utställningsrummet. Och vad händer där för de då som ska inkluderas? Eller, ja, ni förstår frågan. Men jag tänker att det är därför det är viktigt att ha ett samtal om makt hela tiden levande. För att det är inte någonting naturligt som säger att, alltså det finns inte i avvikares, alltså icke-normativa erfarenheters natur att alltid vara kritiska till makt. Såklart. Alltså, om jag påtalar att jag har ingen makt och sen så kan jag se massa maktordningar och hierarkier och sen får jag makt, så kan jag såklart börja agera som vilken annan person som jag har kritiserat tidigare. Alltså, så att, jag menar, det är därför det går inte att lägga ansvaret heller på enskilda personer. Och jag tänker att i den tiden som vi lever i så är det extra viktigt också som queer person att förstå att och ha med sig det intersektionella som vit queer person, för det pågår ju extremt mycket pinkwashing i Sverige just nu. Alltså jag menar, i Sverigedemokraterna har ju ganska många anhängare i queerrörelsen. Det är ju så fruktansvärt skrämmande. Är det någonting jag faktiskt saknar inom queerrörelsen så är det fler rädda människor. På det, alltså jag förstår att det finns väldigt mycket rädsla i oss alla, finns det ju inom queerrörelsen. Jag försöker inte alls osynliggöra det. Men jag menar, i relation till Sverigedemokraterna och den rasistiska kampen, makten liksom, som hela tiden håller på att infiltrera vårt samhälle, så tänker jag där att det är extremt viktigt då att inte bli bekväm i sina maktpositioner. Men apropå det då, vad har museerna då för ansvar kopplat till hur världsläget ser ut idag? Jag tänker inte bara på att det på att 69% av alla de brott som anmäldes 2014 hade rasistiska hatbrott, hade rasism, var rasistiskt motiv, och inte bara SDs frammarsch. Så här, vad har museerna för ansvar då? För när man då väljer en diskrimineringsgrund eller två, kön och sexualitet, och lyfter det och vill prata med community kring HBTQ, har man ett större ansvar där kopplat då till det nutida världsläget? Förstår ni min fråga? Mm. Ja. Alltså jag tänker mig att oftast blir så att när den går in i ämnet så blir det väldigt exogent, liksom, så att det kommer utifrån, det inte kommer inifrån själva gruppen. Och att det gör att det blir, det blir en exotifiering liksom, och ett synliggörande som kanske inte alltid är bra för gruppen. Liksom. För om man tänker på ja, men typ jag som transperson, liksom, som transfeminin, för mig är det inte alltid bra att bli sedd, liksom, utan det är oftast bra att liksom, passera under radarn. Och om man kollar på media och på konstinstitutioner så är det så väldigt mycket lyft upp transfeminina, intressant, den här kroppen. Och så blir det så väldigt mycket mer utsatthet för transfeminina. Och samtidigt så finns det, om man kollar på andra transpersoner, andra HBTQ-personer, vissa som inte syns, liksom, typ så här, bisexuella eller transmaskulina, icke-binära. Liksom. Så där finns det det problemet att den inte får något utrymme, men samtidigt så lever den i någon slags osynlighet, vilket också kan vara en trygghet. Liksom. Så problemet blir, för vem är det gör själva utställningarna, själva konsten? Liksom? Är det för en publik eller är det för själva gruppen som en studerar, citationstecken? Ja, verkligen. Jag tänker, och det finns så mycket att säga om det här, så det känns lite frustrerande. vad ska jag välja? Men jag är ju väldigt inne på solidaritet just nu. Jag tycker att vi ska liksom klumpa ihop oss, känna att vi ska jobba ihop och liksom komma ihåg att så här, ja, men vi har den här interna kritiken för att bli bättre, större, mer inkluderande, höll jag på att säga, men det vill jag inte säga. Ja, vara mer människa. Försökte, jag hittade inget annat begrepp.
Och, men vi ska också komma ihåg vem den riktiga fienden är just nu. Och det är ju Sverigedemokraterna bland annat. Men jag menar de rasistiska strömningar som finns i samhället nu. Och jag tycker också att jag har suttit i ganska många såna här paneler där jag tittar på ett hav av människor som inte riktigt ser ut som jag. Och jag menar, det här är ju, vi har varit inne och pratat lite om vita rum, och det här är ju liksom ett typiskt vitt rum. Men om man skulle definiera vad ett vitt rum är, så skulle jag kunna säga att vilka rum som helst, egentligen alla rum är vita. Och att när den pratar om vithet så kan den få för sig att, liksom, att vithet görs. Men vithet finns, det är på någonting som vi måste acceptera ihop. Det är inte som att det här rummet blev vitt nu bara för att vi är de första som går upp på den här scenen idag som inte är vita. Utan det är ju för att det här rummet är vitt som det nu blir så uppenbart för oss alla här inne att det här är ett vitt rum. Så det är alltså inte vi som varken gör vitheten eller provocerar fram det som vitheten gör med oss. Så med det sagt skulle jag vilja säga att jag är så trött på att sitta i de här panelerna där vi pratar om att det viktiga saker, representation och kunskap, det är så himla viktigt. Representation är jätteviktigt. Jag har hört folk prata här idag om queera utställningar, och det är ganska tydligt att det kommer inte från queerrörelsen ens där, på en konferens som heter Queer Kultur. Så representation är så jätteviktigt. Men jag har förstått också efter att ha suttit i de här panelerna att ni kommer ju inte säga upp er från era jobb. Alltså, eller hur? Så funkar det ju inte. Nej, men och det fattar jag. Alltså, ja, men visst, ni vill fortsätta jobba. Jag fattar det. Ja. Så då kommer vi till solidaritetsgrejen, och det är det att vi måste då gå ihop för att ändra alltså göra stora kulturpolitiska förändringar där kulturen får mycket, mycket mera pengar så att vi kan bli fler. Eller hur? Ja. Så ja, tack. Det var lite. Nu blev det här jättemycket av ett tal, förlåt, Amanda, också. Men jag bara känner att det är som liksom, det är samma berättelser och historier som går runt. Och jag menar, och det är inte som att en ska sitta här och skämmas. Åh, jag är vit, jag har så mycket makt. Det hjälper ingen. Det hjälper verkligen ingen. Utan så här, hur kan vi jobba ihop? Vi har alla väldigt mycket olika kompetenser som är väldigt viktiga. Så att hur kan vi jobba ihop för att faktiskt få mer resurser till kulturen, till museivärlden, till konsten, så att vi kan arbeta tillsammans mot de rasistiska strömningar som finns. Nu fick jag in det. Ja, det fick ganska mycket. Ursäkta, nu ska jag inte prata mer. Nej, det är jättesmarta saker. Jag tänkte på det här, för jag jobbar ju med unga hbtq-personer, de flesta blir rasifierade. Alltså passar inte in i vithetsnormen. Och de skulle absolut. Jag har frågat ett par gånger om de vill gå på något museum. Världskulturmuseet kanske de vill gå på i Göteborg. Kanske om det berör någonting. För de förväntar sig inte att se sig själva någonstans. Så. Och då leder jag tankarna till det här med besökarna och communityt igen. Då. Hur de då ska få vara. Finns det hur kan man göra det utan att det blir en vit massa av en institutionsmassa som försöker inkludera alla. Hur kan man liksom på något sätt, jag vet att Erin var inne på det, men hur kan man göra att den här inkluderingsprocessen inte sker på det här viset då, i det här liksom välgörarperspektivet, utan hur kan man göra det i alla led, tänker jag. Hur kan man få med målgruppen, inte bara som besökare utan som medskapare, säger vi, utan att bara söka mer pengar. Vilka metoder, vilka tankar kan vi. Hur kan vi locka personer att faktiskt vilja komma till museer? Och vad krävs det för att förändra besökarpubliken? Mm. Alltså jag har tänkt på en sak, eller vi pratade om det lite innan också. Att när det kommer till att ställa upp och visa upp marginaliserade grupper, så är det oftast att den gör antingen ett samtidsdokument eller ett dokument bakåt i den. Liksom, att den oftast i den så här temporala aspekten inte rör sig framåt egentligen. Och att det händer ändå på väldigt många så här andra utställningar än så här, prata om, så jag vet inte, om teknik eller om typ så här, strömning inom konsten idag så här, i generella ordalag. Liksom. När den pratar om antingen så här, hbtq-personer eller trans eller rasifierade eller funkisar eller vad som helst. Liksom, så är det oftast bara så här, nuet och bakåt, aldrig framåt.
annat. Liksom. Jag tror att det är det som en saknar rätt mycket när man går på museet. Att den vill inte bara så här, jag vet inte, se. Och också som så här icke-vita så har den rätt mycket av ens historia i liksom, utsatthet av kolonialism. Liksom, som mycket av museiverksamheten bygger på. Liksom, så här, allt som har varit stulet från andra länder. Liksom. Så det är inte riktigt det. Jag vill inte så här, se alla massgravarna efter mina ursprungsbefolkningsförmödrar liksom, från Sydamerika. Nej. Utan jag vill se vad som kommer i framtiden. Liksom, fast utifrån ett perspektiv som är närmare mitt. Mm. Det saknas. Ja, för jag tänker, nu har vi varit inne Tack. Väldigt lite i det koloniala arvet, men frågan är också om museer kan skaka av sig det. Alltså, varför kom de väldigt många museer till och vad symboliserar de? De är ändå liksom byggnader där vi har samlat väldigt mycket våld. Och är stolta över att visa det. Det är ganska absurt. Så. Mm. Och det är precis som du säger. Att så här, för vi måste också erkänna att för väldigt många så är inte museer härliga platser att vara på. Alltså, det kan vara platser där ens kvarlevor från ens släktingar finns. Eller där, liksom, där ens historia har våldt för sig på. Och ens hela ursprung har våldt för sig på olika sätt. Och det är liksom ett tecken för det och en spegling av det. Så att en kan ju fråga sig, för i den scenkonsten då, där jag agerar med, så är det också frågan hela tiden. Så här, varför vill ingen komma på teater? Varför är det bara de här vita medelålders människorna som kommer till teater? Ja, men frågan är då, är det så att vi verkligen ska kämpa för att få de här ungdomarna att gå på museer? Alltså, är det, nu förstår jag ju att ganska många skulle säga ja av er som sitter här. Men frågan är ju ändå, jag är verkligen inte ensam, jag menar, det pågår, det finns ju en hel rörelse som ifrågasätter om vi ska ha museer. Alltså, ska det finnas museer på det här sättet som vi, som Europa har kommit på? Och liksom, ska det vara de här byggnaderna, de här institutionerna? Är inte museer bara en plats för forskning egentligen? Eller liksom, så jag tänker, tänk vad mycket en också skulle kunna göra med de här pengarna som går in i de här stora institutionerna, som skulle kunna gränsa till museiarbete, men som ändå är kanske faktiskt mer lockande för de som inte alls ser museer som någon så här intressant, spännande spegling av historien, utan bara som en spegling av övergrepp. Och hur, då blir det, skapas det kanske en motsättning i att men vi har ju den här historien, ska inte den skildras? Och är problemet då med hur vi skildrar den och hur vi pratat om historien? Hur den beskrivs och alla de sidohistorier längs historien som inte får plats. Det som vi varit inne på, eller ni varit inne på under hela dagen här, att inte bara lägga till extra utställningar utan att bredda basutställningar och ta in historier som har glömts bort. Men hur kan man parera det här? Ja, på. Jag tänker att det som händer också att det blir så specifika utställningar om marginaliserade grupper liksom, istället för att marginaliserade grupper tas in i alla utställningar. Liksom. Och det är väldigt viktigt att när det handlar om samtidskonsten, inte ha en utställning om samtidskonst och samtidskonst av hbtq-personer och rasifierade personer, utan i utställningen om samtidskonst ha med alla sorts personer. Liksom. Mm. Det är väl det som är utmaningen med. Ja, jag vill kunna ta med mina ungdomar på ett museum och tänka att nu är det en utställning om någonting som är enligt normen väldigt värdeneutralt. Det kan vara kärlek eller det kan vara allmänt kring traditioner, jag vet inte. Och så ska det finnas en trygghet i att men olika kroppar kommer skildras, olika historier kommer finnas med. Det behöver inte explicit alltid finnas liksom en hbtq-stämpel eller en så hbtq-friendly utställning, välkomna, för att vi ska kunna gå. Så nu letar vi efter hbtq-inkluderade utställningar för att kunna gå på dem. Också för att man är rädd om sin målgrupp och sina ungdomar. Och för att de ska trivas. Men det handlar mycket mer om bara vad som utställs ut och vilka som kommer, eller hur? Jag tänkte att det handlar om vilka som arbetar inom institutionen, såklart. Och du har varit inne på det redan. Men hur ska vi göra nu då? För jag tänker i framtiden, så jag läste någonting på Riksutställningar, känns det här, om att framtidens museer kommer vara annorlunda. 2015 eller vad det nu var, så kommer museerna inte se ut som de gör idag. Men utifrån ett intersektionellt perspektiv där vi tar hänsyn till flera maktordningar, hur skulle ett framtida önskvärt museum kunna se ut då? Har ni någon tanke på? Ja, alltså jag tänker att, eller så här, mer kopplat till just hur det är nu. Liksom, för jag tänker att det var någon som sa att
nya grupper i ett samhälle tar ungefär en generation på sig för att tillskansa sig landets kultur och konst på något sätt. Liksom. Jag tycker det är bullshit. Jag tycker det handlar om vilken längd det är på konstverket egentligen. Liksom. När det kommer till att så här, skriva romaner, det är klart att det tar ett tag liksom, för att du ska kunna skriva en roman. Du måste så här, lära dig hur samhället fungerar, hur systemet fungerar, hur språket fungerar, allt det där. Liksom. Men om man kollar på typ, så här, litterära kortformer som antingen så här, estradpoesi som... Estrad precis som jag håller på med liksom, eller noveller eller typ så här hiphop som också är en litterär genre liksom, eller om man kollar på så här kortare scenkonstverk liksom, eller om man ser typ så här vines på nätet liksom, eller korta YouTube-filmer liksom. Det är ju inte bara de som är i finkulturen i etablissemanget som gör kulturen liksom. Så jag tänker att det handlar mycket om att öppna upp för de kortare formerna av kultur för att få en bredare representation. Tänker du? Mm. Kan man leda tillbaka det till redan från alltså om man tittar på utbildningar då, vilka som söker sig till olika utbildningar? Konst, historia, etnologi? Finns det någon brist på rekryteringsbredd där? Kan det också vara en faktor som också spelar in i det långa loppet, vilka som kliver in i de här institutionerna sen också? Ja, men också vilka som har makt på de här institutionerna. Mm. Alltså, jag menar, om vi pratar om konstmuseer så är det ju sällan konstnärerna har makt. Alltså då pratar vi ju om chefer, intendenter, creators. Alltså liksom, det finns ju en sån hierarki där. Så det är klart att det är jätteviktigt att bredda rekryteringen i maktpositioner. Men där då skulle jag återigen vilja lägga in att så här, det gäller att bredda. Alltså mera kultur. Mm. Inte byta ut heller. För det finns också... Alltså det, för då uppstår också alibi-problemet, tror jag. Som vi nog känner igen allihopa. Att så här, och nu vill vi att du jättegärna kommer in här, Messias, och bara ändrar allt och så blir allting superbra. För vi är en vit institution och du har ju all kunskap om allt annat än det. Och det blir liksom att människor ska vara fasta i olika typer av kategoriseringar och kategorier, det är det vi vill ifrån. Mm. För jag är ju, det är ju få människor som är intresserade av att vara de där positionerna som ska upprätthålla vissa typer av berättelser. Alltså, inte ens vi som är liksom avvikare på något sätt är ju intresserade av det. Mm. Så att det är klart att det är så. Men sen framtidens museer, jag ifrågasätter ju museigrejen överlag här nu, så jag vet inte om jag kan gå vidare från det. Men jag tänker att det är en jätteviktig kulturpolitisk fråga. Alltså så här, hur fördelas våra gemensamma kulturpengar? Hur mycket går faktiskt till institutioner? Och hur mycket går till, fast vi alla, och nu är det kanske då väldigt specifikt också, eller jag är mer insatt i konsten då. Men om vi tar scenkonsten till exempel, jag tror att det går liksom att applicera. Hur mycket pengar går till institutionerna? Hur mycket går till den fria konstvärlden? Och vad gör faktiskt den fria konstvärlden för konsten i stort? Och vad gör institutionerna? Och det är väldigt tydligt att liksom det som är ganska spännande händer ju där. Och här kan vi, liksom, om vi skulle föra över det på museivärlden, så är det ju liksom de stora institutionerna och så är det mindre initiativ eller liksom som kommer utifrån, som Elfrida till exempel, som ska berätta om Arkiv Q här nu senare, som är ett sånt initiativ som förmodligen kommer göra mycket, mycket mer för liksom vår berättande av vår kollektiva identitet, som Erin var inne på. Alltså, citerar Erin hela tiden. Det var det jag tänkte. Ja. Mm. Så att, hur fördelar vi våra resurser? Ja. Det är en bra frågeställning. Mm. Tack. Får jag lägga till en kort sak bara? Vi kan lägga till en sista. Jag tänker också att göra liksom, museer och konstitutioner mer till mötesplatser än vad de är idag. Liksom. Nu är det ju mest så här, någonting har hänt och sen visas det som har hänt upp. Liksom, istället för att vara en plats för skapande. Liksom. Jag tror att om man bjuder in till skapande så är det lättare att få med andra grupper än de som redan syns, tror jag. Kort. Mm. Så. Och sen befinna sig i nätverken på olika sätt. Ha riktiga nätverkande trådar och inte, oj, nu har vi ett projekt, nu springer vi ut och jagar nätverken. Att det kanske är något som ska implementeras, ett ständigt nätverkande med en bred publik. Mm. Och med det fick jag se det sista, det var inte tanken. jag tror att vi har ett par minuter nu över till frågor. Visst har vi det? Ja. Jajamensan. Fritt för frågor och tankar. Där har vi en som räcker upp handen där nere. Mm.
Hej. Jag vill bara säga tack så mycket till att börja med. Jag har egentligen två frågor. Dels till Nassim om det här med du pratade om att du inte tyckte om inkludering. Du undrar lite vad du, dels, alltså, du undrar vad du tycker man ska säga istället. Och sen så slänger jag ut en annan fråga som jag använder mycket i min forskning. Jag brukar prata om HBTQ-spektrat istället för HBTQ-rörelsen. Så jag vill mest ha en så här input på vad ni tycker om det begreppet. Så det är dels det här HBTQ-spektrat och dels då vad ni tycker man ska säga istället för inkludering. Inkludering. Jag tror att det är viktigt att ha flera ord för inkludering, tänker jag. Alltså att beroende på vilket sammanhang. Men det är ju det där för att liksom komma ifrån att normen alltid blir osynliggjord. Att det finns någonting och så ska andra inkluderas. Så det är det jag tänker att när det alltså bara som begrepp så där så tycker jag inte att det är så farligt. Men när det används i många sammanhang så blir det så tydligt var det kommer ifrån. Alltså vad det har för bakgrund. Sen så tycker jag spektra i relation till rörelse. Det är två olika saker, tänker jag. Rörelse har alltid en liksom en framåtrörelse och en väldigt mycket en politisk agenda. Så det blir att avpolitisera queer-rörelsen att kalla det för spektra. Men det är ju ett annat användbart ord, tänker jag, till att beskriva. Andra saker. Mm. Jag tycker att alla epitet som har någonting med HBTQ att göra är väldigt problematiska för att de utgår från en västerländsk diskurs kring kön och identitet och sexualitet egentligen. För det är liksom i relation till det binära tvåkönssystemet som vi har i västvärlden som är till stor del ett arv från de abrahamitiska religionerna liksom, och sen så här, västerländska kolonialmakter har implementerat liksom, i många andra länder och försökt sudda ut kroppar och identiteter som avviker från det här liksom, enligt vår norm. Så jag tänker att det bästa är att egentligen prata om den pratar om istället för att försöka använda ett övergripande term eller så här peta på själva normen. Liksom. Istället för att säga HBTQ-personer, för det täcker jag aldrig riktigt och det täcker absolut inte de som inte kommer från västerländer. Liksom. Så kan den prata om så här, specifika identiteter eller om vilka det inte är, typ så här, icke-hetero och icke-cis-personer, liksom, tänker jag. Så bu på HBTQ. Det rimmade. Jag tänker också att inkludering kan snudda vid det här med att tolerera andra, att acceptera det som är avvikande, eller hur? Den här dagen hade lika gärna kunnat handla om alla de utställningar och de museer som jobbar väldigt normativt. Och det problematiska är det. För att alla de här initiativen idag som vi får höra om är ju faktiskt då goda exempel på något vis. Betyder det att alla andra exempel inte är goda exempel? Eller betyder apropå det att vi är färdiga nu? På något sätt. Någon till fråga? Någon som vågar? Ja, det tror jag. Så annars går det väl att kanske komma fram och prata med oss efteråt? Om man kan prata med oss efteråt. Men kan man få säga något mer då? Ja, kör. Nej, men jag tänker på det du tog upp här nu, Yolanda. Om hur tydligt det är. Att, alltså, om vi pratar om... För jag tänker att det är märkligt att det... Alltså, jag föreställer mig att det finns väldigt mycket... samtal och forskning och så om kolonialism inom museivärlden. Och det borde ju verkligen vara det, för att det är på något sätt grunden till väldigt många museer och samlingar och så. Men när jag tänker att då, om man ser ur det perspektivet, så blir det, eller det blir så tydligt om man ser de queera initiativ som finns och att de är väldigt vita och inte egentligen har så mycket postkoloniala perspektiv, så blir det så tydligt att det alltså inte finns en tillräckligt bra diskussion om kolonialism inom museivärlden. För i så fall skulle man se hur detta hänger ihop så tätt. Så. Och tack för det, fantastiska paneldeltagare. Ja, får jag ställa en fråga? Ja, det får du. Jag tänkte om ni imorgon skulle börja jobba på museum, vad är det första ni skulle förändra? Jag vill höra från alla tre. Oj. Vilken rolig fråga. Fråga inte mig, för jag skulle lägga ner. Nej, det är en väldigt svår fråga. Jag tror att jag skulle försöka göra det som du sa, med att jobba på en social mötesplats, så tror jag att jag skulle försöka öppna upp dörrarna mycket mer. Och i och med att jag har ett brett nätverk, och det är ju lyxigt att kunna ha det, så skulle jag nog se till att aktörer inom de nätverken kom in och skapade på några olika sätt och lyfte aktuella frågor idag och satte agendan själva och att annan personal backade lite. Då tror jag att
museet som plats skulle växa otroligt. Jag tror att museivärlden har en etikett att behöva bli av med. Den upplevs som ganska mycket dammig, ganska förlegad som institution. Jag tror att institutioner har någonting att motbevisa här och att bevisbördan ligger på museerna snarare än på att communityt ska ta sig. Jag tror att vi måste jobba på vår image. Alltså, jag hade tänkt säga det du sa, men då drar jag till med att jag tror att det viktiga är att utställningar och allt som görs på museer och konstinstitutioner ska vara av målgruppen och för målgruppen. Och inte så jättemycket som det blir nu, att det är någon utanför målgruppen som gör om en målgrupp eller om en grupp för någon annan än den egentliga gruppen. Liksom. Så av målgruppen och för målgruppen. Mm. Jag har faktiskt en också. Jag tror att jag skulle jobba för att skapa metoder för historieskrivning. Som fler kan ingå i än att vara den institution som ska skriva vår gemensamma historia. Så. Alltså jag skulle vilja ha ett arkiv för typ så Tumblr post och Facebook tråd. Vi pratar om det, Facebook-museum snart. Mm. Eller sociala medier, men där var vi klara tror jag. Härligt. Tack för uppriktigheten i samtalet. Jag vill också tacka för kraften i samtalet. Så nu vill jag ha en kraftfull applåd. Tack. Tack. Ja.